Vem då? Vad fan? Sluta göra på mig också här! Men alltså jag DC-ade aldrig egentligen. Oh my fucking god! Vadå? Han totalt rammade mig. Ja, akta, alltså de kommer bakom dig. Fan vilken ful typ det är. En annan så kommer du bara trycka mig av banan. Mm. Jag tror de gör det med flit. Oh my god! Men kolla, de gör det med flit! De gör det med flit! Wow! Wow, vad hände där? Han har pitmanövrat mig. Oh my god. Självkörande lastbilar. Är det någon med... Ja, det är han som har kickat. Han är ute efter det, han har klockat. Va? Stark. Han är sådär, allt det här. Jag har kört två lastbilar nu, nice. De klockar. Men vad fan, han bara rammar rakt in i mig. Jag bromsar bara in när det kommer lastbil och vi är ju nere alltså. De försöker köra om så här idiotiskt. Jag bromsar bara in och väntar alltså. Åh! 145! Jävlar. Det är nog det snabbaste jag kommer komma här eller någon annan som kommer komma. Nej. Collision mode over 9000. Alltså när polare stannade mitt på motorn. Okej. Okay. Okay. Två. Ja, jag vad fan har vi haft det med igen? Va? Tre. Nej, vänta. Två om du inte krockar. Ja, här är en för åtta. Jag blir rammad. Nej. Mitt har gapat på typ 144 hela tiden just nu. Alltså, va? If you crash with this, is it gonna like, would it explode? Like, is there like, oh. Interrupt me. Oh my fucking god! Kan man inte ta kort? Jävla idiot! Han kör, han svängde rätt ut, han kan inte haft grönt alltså. Oh my god, kommer en annan som ska svänga emellan? Han kan inte haft grönt. Men så krockar han i min gamla CP! Ska vi riva? Såja, det får räcka för mig nu. Bye! Bye bye! Jag blir farlig av den. 80 nu. Nej Musby, vad fan är du här framme? Alltså Musby. Seriöst Musby. Nej vad gör du? Det är motherfucker! Men vad gör du? Sitter och kör in i mitt fält! Va? Jag är inte fattig väggen. Ah, då är det Mika. Vi ska svänga! Vi ska svänga, Paolo! Asså! Bakom, bakom, akta! Han kör ju 100, asså. Musby, ooooh. Jag väntar in mig, jag är fan avslutad. Akta idioten bakom er, akta idioten bakom er. Nej, han kör in i mig! Ja, men vad fan! Men han kör in i mig också! Vänta, jag kom upp! Jag åker till rastplatsen istället. Vänta, vart är ni då? Jag gick höll! Oh my god, grov krock här framme! Men vad fan, han åker rakt av i mig! Men oh my god! Åh jävlar! Det kan de inte bara... Jag har en snubbe som inte kan bestämma sig vilket fält han ska åka i. Ja men kör! Jag har 20% damage nu. Jag pausar. Ser du bottar med det här? Där rubberbandade du som satan. Va, jag blinkade ju bara. Du stannar ditt spel. Va? Alltså, nej men det stannar verkligen, du stannar igen. Åh, jag är där igen. Wow! Jag gasar inte ens eller någonting. Ja, det är GG mig. Han har den bara den bästa. Men snubbe, vad gör du? Du åker mitt i vägen! Alla gör så. Ja, men han åker på vänta. Han kör själv. Han får gå in i den. Ska
snubben åker och kör en kropp på vänster körkanten. Någon försöker köra om oss och kör här i mitten. Oh jävlar här! Oh jävlar, asså snubben framför dig! Blockade upp tullen här bara för att jag tappade ur typ 10 pers bakom mig. Alltså varför döpte jag sig själv på lack 98-39? För att man typ inte har en egen hjärna. Oh shit, jag kan skänka! Åh, jävlar, vilka kassyr! Åh, gud, vilka kassyr! Åh, shit, vilka kassyr! 1% damage, det var grått. Troll patrol. Åh, shit, Christian, det kroppar den sidan. Jag kommer loss, nu är jag på väg. Ja, jag ska bara ta fram oss på kartan. Ser han ut med inte. Nej. Oh my god. Hur mycket skada fick du? 100%. Alltså det är så jävla gay att man inte kan bromsa samtidigt. Vem fan har elektroniska bromsar? Ja, om det finns på Steam skulle jag vilja spela. Ja, men det där var ju det jag spelade som det skulle vara. Ja. Men nej. Jag tänker inte betala